Du får välja vad du vill signera. Kolla så här. Mm. Kan inte du berätta för mig hur det är att vara känd? Är det roligt? På vilket sätt då? Jag tycker väldigt mycket om att sjunga. Så då får jag uppträda framför publik. Och träffa fans. Och ibland åka till Tyskland. Och så att man får göra mycket. So tell me what's in it for me. Skriver jag upp här när vi pratar om vad du brukar göra. Mm. Det är ju så här, måndag skola, den här veckan pratar vi om nu. Mm. Måndag skola och sen så tisdag studiedag och sen så onsdag skola och sen så vi intervjuar dig och sen så torsdag skola och sen dans på kvällen och sen är du ledig klockan 8 från klockan 8. Fredag till Stockholm, världens barngalan som SVT håller. Och sen lördag så är det Smålandsstena som har en ungdomsgrej där du ska uppträda. Och efter Smålandsstena så åker du till Danmark. Och jag tappar nästan andan när jag ska läsa söndagen här, för då ska du till Göteborg och uppträda. Och sen börjar måndagen och då har du skola. Ja. Hur hinner du med allt? Alltså jag bara... Alltså det är så himla skönt, mina föräldrar gör typ allting. What's in it for me? I really gotta know. Det måste vara skönt att ha föräldrar som är manager, som det heter. Alltså de som har hand om dina uppträdanden och vilka kontakter du ska ha och så. Ja, det är ju mycket bättre. De är ju hos mig hela tiden och de vill mitt bästa och så. Alla verkar tycka att det är så himla jobbigt, men jag tycker det är jättekul och jag älskar att hålla på med såna här saker och... Alltså det är inte jobbigt, så det är svårt att för folk att fatta det. Och de som säger så har ju aldrig gjort såna här grejer och haft så här kul. Hur hinner du med skolan, liksom att man ska plugga läxor? Jag och man ska... är ju här hela tiden, och sen så det är bara på torsdag jag har dans. Vill du lära mig sjunga? Det kan jag väl, alltså jag vet inte hur man gör det, men jag har aldrig gått någon sånglektion. Men du är ju så duktig. Jag har ingen aning om hur man lär ut. Men du kan få bli min lärare här och nu. Okej, okay. Alltså man måste sjunga. Okej. Alltså man måste ta i när man sjunger. Ska vi stå upp kanske eller? Kanske. Ja, vi provar att stå upp. Ska vi se. Ja. Okej, har du fått en skratt åt mig att jag sjunger falskt eller sådär? Ja. Mm, sjung då. Men du får ju säga vad jag ska sjunga. Du får sjunga vad du vill. Alltså, ja, men det måste vara en av dina låtar, eller hur? Okej. What's in it for me kan jag ganska bra. Mm. Då kan jag bara refrängen så här. What's in it for me? I really wanna know. Du måste göra det, du måste liksom, okay. Alltså du måste sjunga lite såhär, what's in it for me? Jag förstår, du sjunger lite mer såhär, what's, alltså du måste sjunga från magen, inte härifrån. What's in it for me? Ja, det lät ju mycket bättre. Gjorde det? Ja. Okej, okay, vänta. What's in it for me? Mm, det var jättemycket bättre. Vi sjunger en gång så sjunger jag efter. What's in it for me? I really gotta know. What's in it for me? I really gotta know. Ja, det var ju mycket bättre. Jag glömde ju bort engelska när jag försökte sjunga. Okej, okay, måste... magen. Vi tar en gång till. Om du sjunger så sjunger jag direkt efter dig. Vänta, jag måste ta ett djupt andetag. Okay. What's in it for me? I really gotta know. What's in it for me? I really gotta know. Ja, det var jättebra. Tack! Jättebra. Kan jag bli? Ja, verkligen. Tror du det? Ja, det tror jag. Gud, vad roligt att få höra. Det här ska jag öva på mer. What's in it for me? Man ska liksom gå ner djupare sådär, eller hur? Mm. Det är lite ungefär faktiskt när man sänder nyheter. Ja. Att jag tar ett djupt andetag och sen så ändras min röst till en sån här nyhetsröst. Okay. Så det här ska bli min sångröst. Mm. Har du fler tips då? Alltså att man ska sjunga ut. Alltså man ska inte... Alltså, inte hålla tillbaka så mycket. Berätta, hur då? Alltså, det här med magen var ju så här, gå ner i magen. Ja, men alltså man kan ju sjunga på, om man sjunger till exempel så här bara, what's in it for me? Typ så här. Ja. Man ska liksom bara, alltså inte hålla tillbaka när man sjunger. Alltså ta i så här. Bara. Du tänker så här, opera liksom. Nej. De håller ju inte så. Nej, men inte så, men alltså när man sjunger så ska man ju ta i lite mer. Alltså, visa någon gång när du, alltså så här, hur då? Alltså, sjunger om man sjunger typ så här, yeah, typ så. Ska man sjunga så här, yeah, oh, I really gotta know. Alltså det är lite mer så här, man ska ge så här, yeah, oh. Ja, så ta i lite. Gud vad du är bra på det här. Det hoppas jag verkligen, jag vet inte. Tack. Annars hade det inte gått så bra, eller hur? Om det inte hade varit så bra. Det var jättebra. Gud vad roligt, jag kanske kan göra en sångkarriär. Eller inte. Jo, det tror jag.